Vad är det, tjafs? Vad är problemet? Det är det vanliga. De tycker inte jag passar in. Vilka de? Allihop. Tränaren. De säger att jag inte lyssnar på honom. Du ska också göra, eh? Lyssna. Mm. Du är Tjapko. Din farbror. Största talangen. Landslaget. Mästare i boxning. Han lyssnade på tränare. Lärde sig. Men när de ville tvätta honom, ändra, han lyssnade inte. Razumiesz ty to? Bra för honom då. Men du fattar, eh? Samma du. Du ska lyssna, men inte lyssna. När de skriker, när de säger att du gör fel, den du ska använda som bensin. Fattar du den? Kommer du ihåg vad Ali sa innan match mot Forman? Kommer du ihåg? Eh? Kommer du ihåg? I'm gonna dance. I'm gonna dance. Bravo.